Året är 2020. Coronaviruset slår till. Verklighet blir till overklighet. Världen över. Moder Jord, hon gråter nu ännu mer. Över allt det hemska som hon ser. Varför gick det så här långt? Corona smittar. Vi får hålla oss ifrån varandra. Corona dödar. En tanke åt alla liv som skördas. Av olika anledningar. Världen stannar upp. På grund av smittan. Samtidigt som Moder Jord gråter över människans elände just nu, så blir luften allt renare då så mycket stannar upp. Djurens tid är nu. Urskogarna är det vilda djurens naturliga miljö, där nära 1 miljon virus finns bland dem. Men där är djuren naturligt skyddade från virusen. Förbjud matmarknader med vilda levande djur. Det sprider dödliga virus till människan. När det är utanför sin naturliga miljö, urskogen, och blir stressade. Annars får vi räkna med fler pandemier framöver, och då med virus långt dödligare än coronaviruset covid-19. Olika barnsjukdomar, till exempel mässlingen, kommer ursprungligen för cirka 15 000 år sedan från de vanligaste djuren vi äter. De djuren var alltså också vilda från början. Till exempel kossans vilda ursprung är uroxen. Vilda djur som tar sig från sin naturliga miljö svarar alltså med att smitta människan med virus. År 2020. Glad påsk 2020. Vad som ska hända, ingen vet. Vad det nya nu bär med sig. När människan gör åverkan på naturen och djuren, slår de tillbaka på oss. Vad bra! Naturen ger extrem väderlek, hetta, torka, översvämningar, bränder och så vidare. Där drabbas tyvärr också de oskyldiga djuren. Djuren ger oss nu corona, deras vapen. Världskrig råder på obestämd tid. Tyvärr drabbas även oskyldiga. Säg inte att varningsklockan inte ringde. Nej, tack! Jordens framtid ligger verkligen i våra händer. Nu eller aldrig. Moder Jord vill le och glittra i all sin skönhet. Tänk om! Ja, tänk om! Många av oss gör det redan. Jättetack! Thank you! So, we are now in a new year and
we have entered a new decade. And so far, during this decade, we have seen no signs whatsoever that real climate action is coming. And that has to change. Nu läker istället corona moder jord, som vi borde ha gjort. Tänk om. Tänk om fler av oss som behöver tänka om kunde göra det. Tänka om. Jag vill tro på det. Vi får hitta tillbaka till naturen. Vi får återställa balansen mellan människan, djuren och naturen. Så slipper vi fler dödliga virus. Egentligen är det inte så konstigt att det gick så här långt. Världen styrs ju av män som verkligen skulle behöva möblera om i sina hjärnkontor. Som bryr sig mer om makt än om människa, djur, naturbalansen. Se hur det gick med det. Det stora lidandets tid är nu. Och alla enorma ekonomiska förluster världen över. Nej, det är vi, folket, som kan åstadkomma en bättre värld på alla sätt. Tänk om, och ni räddar liv, här och nu och framöver. Like rings on the water, on the water. A flower that unfolds. We'll grow evermore. Mycket hände under 1900-talet. Sånt bra, men sånt blev galet. Så nu blir detta valet. Ja, haka på! Du behövs, verkligen. Vi gör skillnad tillsammans. Vi har ju redan nu börjat på olika sätt. Jag vill verkligen vara med och kämpa för en bättre värld. För allt och för oss alla. I kärlekens tecken. Äntligen är det dags. Blicka upp mot skyn. Svalorna flyger med ett budskap över hela världen. Kärlekens tid nalkas. Jag ser ljuset. Kram från mig i Sverige.
till dig i Amazonas. Och dig, och dig, och dig, och dig, och dig, och dig, och dig. Kramar saknar många nu. Inte alls bra. Ut och krama träd. Det smittar inte. Och det stärker immunförsvaret. Det behövs i dessa tider. Ja, förbjud verkligen matmarknader med vilda levande djur. Men förbjud samtidigt fattigdomen som leder till att människan tar med sig vad den kan få tag på och säljer det sedan på matmarknaderna för att kunna överleva. Respektive lands stora ansvar att rätta till detta, plus vi andra hjälper till så gott vi kan. Och skövla ej vår natur, fånga ej och sätt djur i bur. Lev i harmoni, lev i kärlek, var fri. Det är min balansfilosofi i det som kallas livet. Så som det var tänkt från allra första början. Lyckliga höns ger godare ägg. Lyckliga djur gör människan lycklig. I harmoni, människa, djur, natur.